gott det. Jag är inte rätt att få filma nu. Får du checka det? Får du på film nu? Jag är inte rätt att få film på film nu. Är detta då? Jo, ja. Vad sa han? Hej då! Vad var han nu? Det var det bongas. Det var bongas, ja. Ja, det är ju grejt med ditt nya lokal, ja. Ja, vad syns du? Jag syns det så bra, eller? Ja, tack ska du ha. Ja. Väldigt för dig. Det är ju grejer du har upp här. Ja. Hur är det slags? Så nu är det vettlöftet i gång på. Ja, nu ska vi vänta lite. I världen hade de släppt det där grejerna på nacken min, så hade de klickat det där resten av livet. Hade jag mycket chans då? Åh, fy fan. Så var hjälp han där, så kom jag. Har du varit på toppidrettscenter och sett den där, Anne? Vaskinen som Pelle har lagt den. Vaskinen? Han har fått en bil med han som skulle ha efter den. Nej, hör, vet du, Pelle, han kolliderte med en bil för ett år. Han blev kallt mot en kallt. Ja. Han var ju en av det, han hade förstått sig på att han hade hjärtat. Lyftet på toppidrettscenter. Så istället för att du är en konstant, så kan du ha den här. Man kan gå.